Eh, Axel Pettersson heter jag, som sagt, eh, jag jobbar för en förening som heter Wikimedia Sverige. Eh, och som de föreningar som jobbar med, med Wikipedia så har vi ingenting med innehållet att göra, utan, utan vi gör roliga saker runt Wikipedia. Vi berättar om hur det funkar, vi eh, lånar ut bra kameror till de volontärer som tar bilder, vi är ute på skolor och berättar om källkritik och eh, vi stöttar alla som håller på med det. Och, och Som en övergång från den förra så, så finns det en mall på Wikipedia som heter Nötskal, som sammanfattar en sida. Den fanns tyvärr inte på tyska, så, att, så att där sammanfattar de inte långa essäsidor och, och riktlinjesidor. Det finns inte i artiklarna, den här mallen, utan det finns bara på hjälpsidor och sidor som berättar hur Wikipedia fungerar. Eh, men Wikipedia är ju en ganska häftig uppfinning. Eh, i det här demokratispåret så, så passar det ganska bra in, för att i januari så, så fyller Wikipedia 18 år, och, och jag vet inte om man får börja rösta om man är en, ett uppslagsverk på nätet. Men, eh, men från ingenting till vad det är på, på 18 år är ju en ganska häftig upplevelse också. Eh, det är en ganska kaxig målsättning att, att göra all kunskap tillgänglig och att göra det för alla människor. Eh, på de här 18 åren så har det vuxit från ingenting till ungefär 300 språk. Så att, så att det finns på nästan alla språk ni kan tänka er, och, och förmodligen på de flesta språk som pratas här inne i rummet, så, så finns det en Wikipedia-version. Eh, från engelskan, som är störst med ungefär 5,5 miljoner artiklar, till de minsta språken där det inte finns så många artiklar alls, men, men det finns en Wikipedia-version i alla fall. Eh, svenskan är någonstans på tredje plats med 3,5 miljoner artiklar, vilket ju är ganska imponerande också sett till antalet människor som pratar eh, eh, svenska och, och hur utbrett det är i världen. Eh, och allt det här är ju skapat av volontärer. Det är ju inte någon betald redaktion som, som får betalt för det här eller som, som sitter och skriver, utan glada människor som tycker att jag vill dela med mig av den kunskap jag har. Jag hittade nåt fel på Wikipedia, jag vill rätta till det. Jag brinner så mycket för mitt ämne så att, så att jag måste skriva om det. Eh, och det har ju blivit ganska stort också. Tittar man på den här listan över de största webbsidorna i världen så är Wikipedia med där, på platsen. Och tittar man på de andra i toppen så, så är det ju ganska många anställda som, som håller på med dem. Eh, det är väl eh, tiotusentals och kanske hundratusentals på dem också. Wikimedia Foundation, som är stiftelsen i USA som, som driver Wikipedia och som tar in pengarna när den här donationsrutan dyker upp i, i överkant på artiklarna, har ungefär 300 anställda. Så att jämfört med de andra sidorna så, så är det ju nästan ingenting. Men sen har vi också alla de här underbara volontärerna som, som är de som skapar innehållet och gör Wikipedia till vad det är skriver artiklar, rättar saker, bidrar med bilder och, och, och uppdaterar och, och håller efter allting. Eh, och hur kan man se att det funkar då? Om vi tittar på besöksstatistiken för tre artiklar som har varit aktuella under, åren, eh, under året, riksdagsvalet i Sverige, kommunvalen i Sverige och landstingsvalen i Sverige, så kan man se att eh, den blåa linjen överst, det är artikeln riksdagsvalet i Sverige, den fanns redan när året började. De andra två skapades någonstans där i eh, under vårkanten. Eh, någonstans mellan eh, 500 och 1000 personer per dag läste artikeln om riksdagsvalet varje dag hela våren och, och fram till under sommaren. Eh, och sen under, när valrörelsen började under hösten så drog det iväg och blev betydligt mer. Och just Valdagarna så var det någonstans 35 40 000 personer per dag som, som läste de artiklarna. Så att det är ju ett ganska häftigt sätt att nå ut också. Vill man berätta om någonting så läser folk Wikipedia-artiklarna. Man kan se också Gustav Adolfsdagen, till exempel, så, så drar det alltid iväg just den dagen på året. Jag hade funderingar på, jag tittade på, på statistiken för artikeln om internetdagarna också. Men dels var den ungefär en mening lång och hade en mall som sa att den saknade källor, och dels var det ungefär tio besökare per månad för den artikeln. Så att den var in, inget riktigt talande exempel för, för hur många som läser Wikipedia. Så, att, så att ni får hålla till godo med, med riksdagsvalet och, och val, eh, valen i Sverige istället för istället för internetdagarna. Kanske någon kan, kan titta på den artikeln till nästa år, om inte så får jag göra det, för jag tycker att den borde få lite mera kärlek och bli betydligt bättre än, än vad den är nu i alla fall. Eh, men det som skrivs på Wikipedia får många läsare. Eh, översätts artiklarna till många språk så, så får de läsare på andra språk också, så man kan nå ut utanför eh, bara Sverige med den kunskap man vill förmedla. Eh, och Det är ju lite häftigt det här att, att det är volontärer som gör det. Eh, det. Det finns inga som får betalt av Wikipedia för att redigera eller skriva. Eh, det blir fler och fler som får betalt av sina arbetsgivare. Jag jobbar väldigt mycket med glamsektorn, Galleries, libraries, archives, museums, så att ungefär ABM-sektorn i Sverige. Men eh, är ute på museer och håller kurser och berättar hur man redigerar. Det hjälper till att ladda upp bilder, eh, visar på att när man ska ha en utställning och ska, ska berätta om någonting nytt, så se till att förbättra Wikipedia-artiklarna innan, för att folk kommer att läsa dem. Folk kommer att hamna där. Eh, så att fler och fler från den professionella världen börjar bli wikipedianer, bidrar till den här gemenskapen av människor som, som vågar klicka på redigera, som finns på varje sida, som som uppdaterar när det händer någonting nytt, som är de som faktiskt eh, bidrar med, med material också. Eh, I Sverige så är det ungefär 3 000 personer som gör någonting varje månad, som, som rättar ett stavfel eller fixar någonting. Det är ungefär 800 personer som, som är aktiva, som gör fem redigeringar, och det är ungefär 100 personer som gör mer än 100 redigeringar på en månad. Så, att, så att det är inte en jättestor grupp som faktiskt bidrar till det kunskapsverk som Wikipedia är. Det behöver bli fler. Eh, det man också kan säga om de som bidrar är att tittar man över hela världen så, så bor de flesta i Västeuropa eller Nordamerika. Eh, tittar man på hur de ser ut också så, så är 90 procent män. Eh, så att det behövs Både fler som bidrar, men det behövs framför allt fler som inte är män. Eh, utan att gå allt för långt in på det här manligt och kvinnligt så, så finns det jättemånga artiklar om krig och stridsvagnar och, och generaler men det finns väldigt få artiklar om handa, eh, handarbete och, och hantverk. Eh, så att, så att det behövs fler artiklar om, om allting på Wikipedia men, men det fattas väldigt mycket i vissa ämnen. Eh, det som också ska sägas är att av de biografier som finns, så, så på språk finns det ungefär 200 000, varav 160 000 handlar om män och 40 000 om kvinnor. Eh, Wikipedia kan ta åt sig en del av, av skället för att det ser ut så, men samtidigt, så, eftersom allting som står på Wikipedia ska vara byggt på, på källor, på att det står någon annanstans, eh, så behövs det fler Grundkällor, fler, fler källor. Det behövs fler som skriver om, om andra personer än de som redan finns beskrivna i historiken eh, så att Wikipedia kan skriva om det. Eh. Några av dem som faktiskt gör det, eh, som jag ska lyfta upp lite extra, det är ett gäng volontärer i Göteborg. Varje tisdag sen ungefär fyra och ett halvt år tillbaka, tror jag det är, så träffas de på Litteraturhuset i Göteborg och skriver om kvinnliga huvudpersoner. Man får egentligen skriva om vad man vill, men, men eh, temat för de skrivstugorna de har där är kvinnliga huvudpersoner. Eh, så att de träffas och så sitter de och skriver tillsammans. Från början var det ett gäng Erfarna wikipedianer som, som gick dit och sen har de genom olika sätt att få in nya människor vidgat gruppen, fått in nya människor som, som kommer och bidrar med sin kunskap och bidrar med sin tid och, och uppdaterar Wikipedia, skriver nya artiklar, förbättrar de som finns. Eh, och det är ett ganska bra sätt att faktiskt sprida kunskapen, att man sätter sig tillsammans och skriver. Att man inte bara sitter hemma för sig själv, utan att man är med och, att man träffar andra och och går på de skrivstugor som finns och, och träffar andra. Eh, ett annat häftigt projekt vi har gjort är Wikigap. Eh, ett sätt att identifiera de olika kunskapsluckor som finns på internet. Eh, tillsammans med utrikesdepartementet och svenska ambassader runt om i världen så, så har vi bjudit in till skrivstugor där vi tog fram ett koncept för hur man ordnar en skrivstuga, hur man bjuder in, eh, gör listor på folk vi vill skriva om. Eh, har en lokal, har en plats att vara på, en tid att träffas eh, och så skriver vi tillsammans. Eh, och en, eh, eh, en effekt av det här Wikigap-projektet är att i Brasilien så har de nu gemenskapen där en skrivtävling, där eh, tillsammans med svenska ambassaden, så skriver de om eh, Sverige på portugisiska. Så att eh, saker som eh, ja, svenska företag, svenska personer, svenska idrottslag, skriver de om på portugisiska, som ett sätt att eh, sprida kunskapen om Sverige i delar av världen, där det inte är så väl beskrivet. Eh, Och en av anledningarna till att de har den här skrivtävlingen är att eh, till sommaren så kommer vi att ha en stor konferens här i Sverige. Varje år så träffas vi Wikipedianer någonstans i världen. Senaste året var det i Kapstaden, året innan i Montreal, innan det är i Italien i en liten by. Eh, och i sommar så kommer den här konferensen att komma till Sverige. Och i den här skrivtävlingen så är första priset ett resestipendium för att komma till Sverige och, och vara med på den här konferensen. Eh, så att ungefär 1200 personer räknar vi med ska komma till Aula Magna i sommar och dela med sig av den kunskapen de har från sina lokala gemenskaper, berätta om olika projekt de har gjort, lära sig nytt. Vad kan man göra ihop? Hur kan man sprida den här kunskapen om att organisera evenemang och förbättra Wikipedia ännu mer? På i de alla olika gemenskaperna. Paneldiskussioner, seminarier och olika evenemang. Eh, och det kommer också att märkas på andra ställen i Stockholm där, där vi gör projekt tillsammans. Så Sverige kommer att spridas eh, också för att många av de som kommer är såna som gillar att ta bilder och, och ladda upp bilderna och, och bidra till, eh, med illustrationer till, eh, till Wikipedia-artiklarna. Så att det kommer att spridas också. Eh, och där är det bra för mig. Eh, tack så mycket.